Kommunstyrelsen godkände på sitt möte igår skissritningarna för nya daghemmet, och det betyder att vi nog kan fortsätta med den detaljplaneringen av byggnaden och de tekniska lösningarna. Tidtabellsmässigt så är tanken den att vi skulle få ut anbudsförfrågan i början av sommaren och anbuden in genast i början av augusti och välja entreprenörer i slutet av augusti och komma igång med byggnadsarbeten ännu under hösten 2014.